Hon växte upp i en av landets mest kända familjer och sedan barnsben har vi fått följa hennes otroliga karriär. Pernilla Wahlgren är artisten, skådespelaren och blivande programledaren för Allsång på Skansen som har underhållit oss i många år. Som dotter till folkkära skådespelarparet Kristina Skolin och Hans Wahlgren har Pernilla verkligen växt upp mitt i strålkastarljuset. Och vilken karriär hon har haft. I sommar väntar också ett annat stort uppdrag för stjärnan som då ska leda Allsång på Skansen efter Sanna Nilsen. Men först väntar ett stort firande för artisten. I ett pressmeddelande meddelar SVT nu nämligen att Pernilla Wahlgren väljs in i Melodifestivalens anrika Hall of Fame. Jag känner mig väldigt hedrad, stolt och glad över att ha blivit invald i Hall of Fame med min låt Piccadilly Circus. Även om jag inte vann så blev låten mitt stora genombrott och början på min karriär som artist och sångerska, säger Pernilla Wahlgren i ett pressmeddelande. För att hylla detta kommer hennes klassiker, Piccadilly Circus, få stor uppmärksamhet under helgens semifinal. Detta innebär att SVT har fått göra om i programmet för att få tid att hylla stjärnan. Då kommer låten att framföras på ett helt nytt sätt. TikTok-stjärna Luciano Axelsson kommer nämligen att framföra Piccadilly Circus i en dansbandsversion. Och låten betyder förstås mycket för Pernilla än idag. Det kommer alltid att vara min mest önskade låt och jag gör den fortfarande ofta på mina spelningar. Dock utan fyra strukna sis, som jag idag inte längre orkar ta dessvärre, säger hon.